Hej och välkomna! Vi har gjort allting själva på hela huset. Och sen nu de sista åren då, så har det blivit mer och mer att jag har köpt gammal på, du vet, Facebook köp och sälj och Blocket och Tradera och allt möjligt då. Vart började det här intresset? Gamla grejer har nog varit någonting som jag har gillat länge, och även min pappa. Så jag har nog ärvt efter honom. Han lever inte längre, men jag har liksom fört vidare, har en del av hans gamla grejer och så som jag har gjort i ordning. Så det där intresset har liksom bara ökat. Och gå på loppisar och hitta gamla möbler. Så det är så charmigt liksom. Så det är mycket man kan göra med lite fantasi. Är det något hållbarhetstänk bakom det här intresset? Ja, det är det också, självklart. Jag tycker det är så synd. Man slänger så mycket saker nu för tiden. Folk slänger grejer som man blir helt förskräckt. Och då blir jag så här, jag skulle liksom aldrig kunna jobba på en soptipp. För att då hade jag bara, stopp! Man kan ställa undan grejer och man kan fixa till det mesta. Så jag tycker det är så synd att slänga så mycket som folk gör egentligen. Så jag gillar återbruk, absolut. Och det är mer och mer ju äldre jag blir, så tycker jag att det går att fixa till liksom. Det är väldigt synd att slänga saker. Det här huset är jättegammalt. Och när man köper ett gammalt hus så vill man ju ha den stilen också, tycker jag. Om man bygger ett jättemodernt hus, då får man ju kanske ha den stilen då. Men det här är ju från 1909. Började de bygga det. Jag tror det var klart 1911. Det här är ju tillbyggt då, så det är, ja, vissa delar är ju nya om man säger. Men grundstommen är ju jättegammal liksom. Så det har varit 4 lägenheter i det här huset från början då. Har du några tips till andra som skulle vilja börja pyssla lite? Ja, det, alltså, om man hittar gamla grejer och det är fel färg, så tycker jag man ska tänka så här, ja, men där finns en potential i den här möbeln liksom. Och så använd sandpapper och slipa ner. Och så måla, det är inte så svårt. Du sa att du köpte mycket och så på loppis och på nätet och så. Var tittar du det och vad tänker du där? Jag Tradera mycket, och sen finns det auktionssajter och så som man kan vinna och kika. Och sen finns det även secondhand.se. Det finns en hel del på nätet nu. Om man inte ska gå på vanliga loppisar förstås. För det finns ju också lite runt om sådär. De annonserar ju på Facebook till exempel i Västra Götaland vilka loppisar som finns. Det blir som att gå på skattjakt tycker jag. Jag tycker det är roligt. Och sådär leta i lite lådor. Jag tycker det är kul faktiskt. Så man kan hitta allt möjligt. Så de här dockvagnarna kör på Tradera allihopa tror jag. De är lite trasiga men de är liksom använda. De är liksom 100 år gamla. Så att... Bygger du själv och sånt också? Jag hör in min gubbe ibland när han ska, men nu vill att du gör en bänk eller en pall, alltså lite så. Så att ibland så hjälper han mig att fixa lite, eller om man ska göra om något eller kapa något. Eller. Så att jag kan nog, men så blir man, han är väldigt händig, det är ju han som har gjort väldigt mycket på huset då. Och jag har ju målat och spacklat och inrett och fixat och hjälpt honom. Han är inte lika intresserad, men han låter mig hållas liksom. Om du hade gett några hållbarhetstips, vad hade det varit då? Och jag tycker det, istället för att slänga så skänk det vidare. Det är bättre att det blir som ett kretslopp tycker jag. Så att det som jag är less på, det kan ju någon annan tycka är fint liksom. Men någon gång skulle jag vilja kanske starta mig i någon slags antikaffär med någon verkstad där man gör ordning möbler också liksom. Och säljer. Det hade varit himla kul. Fler kan bli intresserade av att använda gamla grejer, och det skulle vara himla kul.